vilket är en annan tänkte jag säga. Kosmetika. Help us to move this curse. Jag måste ta med. Du ska jag veta. Bland det mer imponerande Victor har gjort hittills. Det är det som jag tror detta. I Trollhättan och närmare bestämt hos Skoftebyn Futsal är det mesta sig likt. Tabellplats 5 i grundserien och ett slutspel som hägrar. Vad passar då bättre än att titta in hos hela Sveriges favoritslips Viktor Jansson? Hallå Viktor! Ja, jag är fin besök. Välkommen hem till mig. Viktor Jansson, mästerkock i målvakt i Skoftebyn Futsal. Du ser taggad ut, Viktor. Mycket taggad. Mycket bra. Varmrätt. Kan vi förvänta oss en specialare? Idag har vi en riktig specialare på gång. Vi har en oxfiljepasta. Oxfilé à la Skofteby heter den. Den måste du gjort många gånger tidigare. Aldrig. Såg den igår kväll. Tänkte att det här är bra. Är din inspiration mätbar? 100%. Fattar. Så. Vad har vi här då? Då har vi här. Häng med. Kom. Den här rackan tillsammans, oxfilé. Ja. Tillsammans med lite champinjoner, schalottenlök, vitlök, lite parmesan. Slänger vi lite oxfond senare. Bra avkastning på den. Blandar ihop den med lite crème fraîche, grädde. Och lite pasta då såklart. Ingredienserna skulle kunna vara en spelartrupp. Vad föredrar du? Närodlat. Salt och peppar. Det är det, tror jag. Spännande. Vad blir första steget i detta truppbygge? Första steget blir att vi ska fortsätta tända upp den här rackan. Som är den. Lite mindre till och med, tror jag. Härligt. Aj. Man har ju styckat upp. En och annan tänkte jag säga. Men det kan man ju inte säga. Det förklarar saken. Föredrar du köttet blodigt? Nej, medium bara. Medium blir bra. Men jag tänker här idag att vi kör... Vi låter den stekas lite i panna, få en fin yta. Och sen ska den i så som är göttaste gå resten. Det blir bra så. Du som är göteborgare, Viktor. Har du hört den med kall och orda? Den var dålig. Jaha. Ta nästa. Hur tar vi detta vidare? Vi kommer vidare till championerna. Okej. Okay. Vi är ute och plockar dem i morse. Här innan matchen. Tycker jag, det är ganska bra fin faktiskt. Det är viktigt med närodlat. Absolut. Så att, Kan du avslöja vart du plockat dem? Det kan vara så. Man ska inte avslöja sina ställen så. Är det många? Men det ligger mellan, vad ska vi säga? Mellan borgen och Folkets park. Så mycket kan jag säga. Men kan inte riktigt säga. Ja, precis då. Jag ska inte sticka under stolen med att... Man har gjort ett annat fynd här i livet. Nämn något. Tre fynd. Då får jag ju främst säga min sambo då. Och sen... vad har jag med gjort för fynd? Ja, men alltså det är så mycket så det är svårt att filtrera. Bra räddning. Alltså jag är mest orolig för inför... kapten Christer och sportchef Lund skulle jag säga. Framförallt Christer. Det känns som att han han ligger inne på ett stort matkapital, tror jag. Däremot vad det gäller Matkovic mathierarki så är jag rätt lugn faktiskt. Jag tror inte att den är jätteavancerad. Finns det någon politisk koppling till efterrätten? Jajamensan, givetvis. Stod här igår och lagade en pallkaka gjord på vit choklad. Till den så kommer det serveras lite vispad grädde och lite lime på. Det låter gott. Absolut inte. Kommer från min sambos farmor. Så att det här är det tunga artilleriet i dagens måltid. Keep it in the family. Ja, exakt så. Tight but close. Tror du Christer gillar svamp?
Han är en svår man. Men han är inte så flörtad. Och Lund då? Han känns lite kräsen. Fast jag, den och han jag är lite rädd för. Så att, är du utseende relaterat? Nej, han är ju president. Kanske förgifta mig. Oj då. Om du inte fått använda svamp som ingrediens. Jag hade inte gjort det. Vad händer nu i matchen, Viktor? Vi går in på schalottenlöken nu som vi ska hacka ner. Som vi ser det medan vi ska steka våra kött. Fint ska det vara. Bara det fina är bra nog. Där har vi och Christer i laget. Han är som ett gammalt fint vin. Han blir bara bättre med åren. Vi går in i andra halvlek. Vad är det taktiska draget? Vi ska olja in den här goingen. Som vi ser det medan vi ska lägga köttet i. Fräsa igång det. Låter som en lagfest. Oljemaskineriet. Det är målats uppgift. I dubbel bemärkelse. Long comment. Och vad brukar du säga i halvtid till grabbarna? Alltså, går det åt skogen nu så är det inte mitt fel. Några samarbeten att presentera? Detta är Jamie Oliver. Inget samarbete. Nej. Ser ju här. Jamie Oliver. Och vad är din relation till Christer egentligen? Jag är nog hans förebild, men jag vet inte. Vi är bara goda vänner, det är inget mer än så liksom. Nej. Jaha. Vilken stekare du är, Viktor. Nu ska detta fräsa i pannan, jag ska bara få lite god färg. Sen ska vi låta det ligga och vila en stund när vi kör igång det andra. Dannes favoritsysselsättning. Hallå? Vad är detta för lirare? Pappardelle. Classica di Bologna. Matchens lirarepris? Nej, men man fick ju lite input va? Så att det här är kvalitet. Och vi är ju idrottsmän, vi som ska äta, så det är viktigt med protein. Det känner vi igen. Mycket viktigt med protein. Galet mycket protein. Jo men... So far so good. Men mycket kan hända. Eller som Babben skulle sagt. Allt kan hända, allt kan vända. Se gott ut. Bättre än 3 poäng. Och det minns du. Har vi några problem? Nu är ju nästa problem att det ska i en sås då. Ihop med pasta. Okej. Okay. Så det finns fortfarande mycket som kan gå fel. Jo tack. Vad händer nu? Inspiration. Don't you know Nu går vi vidare, Viktor. Yes, vi går vidare från köttet. Kliver in på de egenplockade champinjonerna. Se köpt ut. Ska i här i byttan. Nu ska de fräsas. Inga samarbeten. Det här är ju som sagt inget sponsrat samarbete med något företag. Nej. Men den här järnhästen smek. Wow. Jaha. Säger som president, kosmetika. Det där är ju kosmetika. Bra skit, helt klart. Oj då. Sätter man på det för tidigt, för sent. Folk är ju inte här. Hur ska jag veta? Annars har jag en riktigt bra ugn här. Det är ju inte sponsrat samarbete, va? Men smeg. Kosmetika. Yes. Don't stop the party. No shit. Åh, tjena grabbar. Hej hej. Chovapi, jag är smäll chovapi. Jag måste få. Hallå gubbar. Lite soy sauce. Smäll, smäll grabbar. Jamie Oliver. Det är sponsrat samarbete. Ja. Jamie Oliver professional. Jamie Oliver. Landa. I don't like mushrooms. Okay. But you know the grill. Hey, I need to negotiate my contract with Coffee Bean. I need this apartment. Tveklabbe. Oj, nu börjar det bubbla här. Vad är det som bubblar? Stämningen? Pasta vatten, tinta. Pasta vatten på hatten, pasta vatten på kappen. Parmigiano. En favorit? Nej. Alltså, jo, oj. Vi får brilla lugn här.
den platta videobordet ner. Och matchens lirare är... Kommer vi tillbaka till Pappardelle, klassiker de Bologna. Yes, du... Välkomna. Vad fin du är, Christer. Det börjar verka kärlek banne mig. Och vad har du med dig, Kötthubbe? Jag har med mig en liten papper. Ja, det är... Du har inte med... Så. Hallå. Oj, oj, oj. Christer, är det svampen du spanar in? Hallå, Victor. Hallå, coach. The cock. Ja, the cock. Inte? Jo, vad vill du? Jag vill annonsera att jag är nu. Tack, president. Vad har du med dig, Christer? Ja, det är lilla kylbägen. Den måste med. Rutinerat. Kolla här. De här tog man med efter en hemmamatch mot ÖFC. Ja. Den fick man i halsen. Släpp det nu. Vad händer nu då, Victor? Pasta. Jävla massa pasta. Vad tänker du kring Christers sötsug? Det fanns en godiskål här. Det finns... Vad tycker ni om sötsaker? Det är viktigt det, va? Man ska provsmaka. Men man får inte dubbelslicka. Något sambon lärt dig. Rutinerat. Mm. Gott. Räcker med en sked. Något mer du lärt dig? Här har man ju lärt sig då från broder B. Ingrosso. Pastavatten. Pastavatten, min man. Pasta vatten på hatten. Hur är stämningen här då? Stämningen är död. Såna fina grabbar. Jaså. Fina grabbar. Fiskelyckan. Bra även idag. Slämmig men mättande. Jo, i efterrätten. Oj då. Vad har vi på menyn, Kötthuvudet? Mm. Förrätt. Öl. Avancerat. Det... Ta din tid. Det är en bra start. Förrätt. Förrätt. Förrätten är ju en klassiker. Utan tvekan. Ingen aning, jag vet inte vad det är. Jag är ju muslim som du vet. Så jag håller inte på med sånt. Rik på kolhydrater känns det som. Stämmer. Men den verkar intressant. Nu åker vi, gubbar. Jamie Oliver! Jamie Oliver! Förväntningar, Nima? Mycket höga förväntningar, helvete. Har ni tagit hänsyn till att jag är muslim? Självklart. Är det gris i oxfilet? Och Kötthuvudet? Ja, det är bland det mer imponerande Victor har gjort hittills. Det är det svårt. Du har gjort en jävla påhopp. Nej, alltså det säger ju ett annat vilket mästerverk vi har framför oss. Jag har väldigt höga förväntningar. Och det brukar jag inte ha på Victor. Ja, det ser ut som det knullar i mun. Oj då. Huvudrätten. Huvudrätt. Oxfilépasta a la Jansson. Låter intressant. Nej, det kan bli intressant. Något du vill tillägga? Det... Ta din tid. Ja, det är en och annan oxfilé i mig, det måste jag ändå säga. Huvudrätten känns som ett säkert kort. Det kanske är lite tråkigt att han inte försöker göra något, svävar ut lite, men ja, vi får se, han kanske kommer med någon twist. Oxfilépasta a la Jansson. Jag tror att ja, den kan vara bra. Huvudrätt. Hurdrätt och riddis. SFI med Labbe. Hurdrätt. Hurdrätt. It's not a dog menu, it's for humans. Huvudrätt. Huvudrätt. Tack, Labbe. Låter väldigt spännande skulle jag säga. Kan bli intressant. Förväntningar? Extremt höga. Han har pratat om det jävligt länge, så det... Nu är det upp till bevis. Ge mig handen där nu. Och så sitter...
Danny, we are waiting for you. You're gonna have the prayer. God, help us to move this curse. And enjoy and help us to stay alive after this meal. Thank you for everything. Amen. Amen. Så det är ju en pavarutt till. Hey Stankovic, don't you want? No, sit. Children's table. Bring the bottle. Vad säger ögat Dan? When you look at design is perfect. It's a little spring vibe with parmesan. And and it looks really good, but the taste we will see. Och smaken? It's good. Härligt. Because I'm hungry. Jag har ju kommit till den punkten i livet där jag försöker, att jag vill gilla saker och ting. Du lever efter min devis. Inte dö nyfiken. Ja, men så är det. När man var yngre och hade man sådär, men jag gillar inte det. Det är ju jobbigt, man vill ju, alltså man vill ju äta saker. Två största saker. Och kötthuvudet? Ja, det är en 7-7 mot Italien pasta. Soppas? Måste jag säga. Och labbe? Ja, men jag fick ett sånt. Det var nice. Man är fortfarande Skottebyns fjärde bästa målvakt. Men vem räknar? Jag kan säga så här. Jag gillar inte svamp. Men jag äter upp allt. Det var svingött alltså. Mm. Italiens svin, va? Ja, Merlin. Vi hade ju ett vik att äta. Ja. Det är så dåligt. Vik just nu. Victor. Svankachas. I'm really surprised. Really good, good. It was really good dinner. Perfect. Och the cock. Om gästerna är nöjda så är jag nöjd. Stämningen. Bra. Mm. Vi jobbar oss upp. Jag måste ta med. Se där. Jansson, han får mig att gilla svamp. Det var på tiden. Vad har du för tidigare erfarenhet av svamp? Du skulle bara veta. Det har ätits och det har tagits mer. Vad säger vi? Jag är nöjd. Bara nöjd. Ja, men det verkar som de tycker det var gott. Men det får ju pengen utgöra. Eller avgöra. Stämningen? Den är bra. Den stiger hela tiden. Kan bli en bra kväll. Jag måste säga att Jansson överträffas sig själv. Det var en blågul insats. Vi ser på reprisbilderna att du tog en andra omgång. Ja, bara det. Det har aldrig skett innan när det kommer till maträtter som innehåller svamp. Så att, nej. Gott betyg med andra ord. Ja, väldigt bra. Jag skulle säga 4 av 5 röda kort. Vad heter han? Vad heter han som bor där? Viktor heter han, just det. Ja, han imponerar på mig faktiskt. Han ska ha den. It was interesting taste and eating it more, it started to be good more. So it was, everything was really, really good. Det var, ja, han... Vad har du där? Det vita guldet. Jävligt bra, bra. Alla som är dåliga får Matkovic. Nej, alltså, vi har en sockerkaka, kalvkaka-ish, gjord på vit choklad. Lite whipped cream från de bästa ställena. Lite med jordgubbe, lite lime på strösslat över också. Kötthuvudet? Det är inte Makedonien borta. Det är det inte. Efterrätten. Vit kladdkaka. Det känns inte så politiskt, men ja, nej, jag är spänd av förväntan. Och jag som är chokladkille, det känns ju optimalt. Så här, mina förväntningar är höga. Jag vet inte, så jag tänker generellt rasist, men... Ja, det får se, det kanske är bra. Kladdkaka. Sounds interesting, but honestly I don't know in any point what to expect.
Det känns suspekt det här med vita. Men det blir intressant. Och Labbe? Hur många röda får den av 5? Alltså grejen är, jag har ju inte ätit sånt här innan, så jag vet inte vad den ska smaka. Eller hur den skulle kunna smaka annorlunda. Men det var trevligt. Vi gör våran skala i Skoftebyn, det är allt många röda kort. 5 av 5 röda kort. Jag vet inte vad du menar. Märks att Jansson, han har suttit hemma på kammaren, finulat och verkligen testat. Jag kan tänka mig att sambon har fått käka mycket oxfilépasta och efterrätt i några veckor där. Helt skryta så. Never get so old. Do you know why England people drink tea? Men hur kan de vara två typ som står? De står i Kiev-position. Målet stolparna. Bro, klipp den här. Klipp den. Hur upplever du responsen, Viktor? Responsen var god, tror jag. Alla åt upp, tror jag. Bra tecken. Ja, men överlag godkänt. Och stämningen? Stämningen bra. Nu slår vi taket där snart, så att det är god stämning. Hur var det att umgås med grabbarna? Ja, men tänker man att det är första gången jag gör det, så absolut. Mer än godkänt. Något du skulle gjort annorlunda? Nej, men det är ju sällskapet. Klyschigt, men sant. Bland det mer imponerande Viktor har gjort hittills i Trollhättan. Och vad säger Kötthövet om stämningen? Ja, för en gång skulle vara nog avgörande. Det var många år sedan, men idag gjorde jag skillnad. Skräll. Och efterrätten? Jag är ju inte någon favorit av sötsaker, så jag kämpade. Så det, för min del kommer det dra ner betyget lite, men det var bra. Det var helt klart godkänt. Ja, men 3 röda och 1 gult, alltså 3,5 av 5. Påverkar det betyget? Nej, för förrätten var också väldigt god. Rasistiska kladdkakan. Den var okej, den var bra. Dessert, surprisingly good as well. Vit choklad, okej. Okay. Det kändes som en vanlig choklad. Men det var god, den var god, den var väldigt god. Måste jag säga. Vad tror du om poängen, Viktor? Men jag tror vi landar någonstans där kring 4 kanske, 3,54 någonstans där. Kanske. Ja. Genomsnitt 3,8 genomsnitt på en 5-gradig skala, tror jag. Sverige, vi har ett resultat. Ska vi be? 4,5 handske av 5. 4-5 röda kort. Yes. Betyget är 5 av 5 gubbar. Ni som vet, ni vet. 5 gubbar. Det är typ 700 spänn. You always can be the better, so I give the 2 of 5 empty glass. Because we need to let some space for improvements. Even if we are the best, we can always be better. Den får 5 av 5 italienare. Och så där landar vi i 4,1 och 5 i slutet. Ett helt okej resultat från ett halvlobotomerat gäng med ringa matpreferenser. Vem trycks en sådär fisk? Ja, det är stavart den. Du kan ta med hälften av den. Hälften, det var snabbt.